Det där slaget på stolpen, det betydde att det var den 365:e dagen i rad som jag går fram och slår den stolpen. Jag har alltså gått samma runda 365 gånger. 365 dagar på raken, ett helt år alltså. Och då har jag gått hit ner till Sjögårdsbro. Kommit ner för Sjögårdslie där. Så det, nu är det en uppförsbacke. Det är en tripp på 6,5 kilometer. Att gå tillbaka, fram och tillbaka till Sundhult. Så ja, det tänker jag göra nu. Sen är det väl så att sen får jag fundera om det är så att jag ska fortsätta gå de här promenaderna. Det är väl kanske inte helt troligt att det blir varje dag. Men det är ju galet att jag har lyckats göra det 365 dagar på raken. Det har varit utmaningar. Jag har bara sovit borta någon natt i taget under det här året. Så det har fungerat, men jag har fått gå upp klockan tidigt på morgonen, riktigt tidigt, och tagit på mig pannlampa och gått promenaden för att hinna ena dagen. Och sen när jag kommit hem, rusat ut så jag hinner gå promenaden innan midnatt, också med pannlampa. Just den gången vid midnatt, det kommer jag ihåg att då gick jag med pannlampa precis innan midnatt och det regnade också. Det var efter vi hade varit på någonting som heter betesutbytet. Och då var det gäster i den här stugan som kom ut och undrade vad det var för någon typ som kom och gick. Så de stod där uppe med en stor schäferhund när jag kom och gick förbi här då. Det har varit ösregn, det har varit snö, det har varit lite oska, det har varit väldigt varmt. Det har varit stormen Hans. Så många olika väder. Ute på promenad. Har kommit halvvägs. Det är alltså 6,5 kilometer jag går varje dag. Och så tar vi den här stolpen, Hallandsleden. Touch the line som det heter. Att man går fram hela vägen till en markering. Att jag gör inspelningen idag. Det är att idag är det 224 dagar som jag har gått varje dag. Den här rundan. Hej hallå. Dagens promenad. Nummer 324 i ordningen. Innehåller lite svalkande vindar. Så här. Några dagar in på det nya året 2024. Och allting började med att jag läste boken Atomic Habits, eller 1%-metoden som den heter på svenska, av James Clear. Där det, som förklarar hur man kan bygga nya vanor. Vill du veta mer om det så får du hoppa in på vår YouTube-kanal istället och titta. För där finns det en film i maj, tror jag. Måste det ha varit i maj 2023. På YouTube-kanalen för Sundhult. Där jag berättar mer om boken och bygga vanor. Det är en rätt brant backe det här. Så man får lite flås. Och det var en av tankarna att jag skulle börja gå att få lite flås. Och bara röra på mig. Och att lyssna på någonting. För när jag sa upp mig från min fasta anställning så var en av grejerna att jag ville få tid att lära mig nya saker hela tiden. Och det är att lyssna på böcker, podcast, vilket jag ofta har gjort när jag gått promenaden. Någon gång har jag lyssnat på musik och ett antal gånger så har jag pratat i telefon i givande samtal. Många gånger med Anders Wilkes på Lillegård Fårfarm. När han har jobbat på sin gård och jag har gått här så har vi utbytt tankar som har lett oss fram, tycker jag. Men 365 dagar. Jag tror det är så att jag ska leta upp någon liten ny vana istället. För det tar ändå ungefär 1,5 timme att fixa promenaden.
att ta på sig grejerna och ta av sig när man kommer hem. Men jag började med att bara gå i skorna och börja gå för att göra enklast möjliga start. Och nu de sista promenaderna här, då har ju mina skor är ju helt trasiga och så nu. Men ja, de håller ihop än så länge, även om det kan bli lite blött. Så en ny vana tänker jag mig att det får bli. Vad det blir, det vet jag inte riktigt. Men hitta att man gör någonting varje dag. Och göra så lätt insteg som möjligt för detta. Seth Godin, han skriver ju en bloggpost varje dag. Har gjort så, jag vet inte i hur många år han har gjort det. En kort, han vet det. Att varje dag så ska han skriva. Oavsett känslan han har i kroppen så ska han skriva någonting. Och han menar ju, eller om det är egentligen Stephen King som sa det en gång i tiden, tror jag att det var, att det finns ingenting som heter writer's block eller skrivkramp. Det är bara upp och göra det. Och ju mer man gör det, ju bättre blir man på det. Och till slut blir det riktigt bra. Men idag så tänker jag att det är 365 dagar på raken. En streak som jag har gjort. Använt appen Streaks på min iPhone och kryssat i varje dag och fått påminnelse att app, nu borde du nog gå om du ska hålla i den här streaken. Så jag får ha in en ny uppgift i den appen. Härligt! 365 dagar. Shoo!